Hej och välkommen. Under många år så har jag som mattelärare märkt att en del har svårt att hålla ordning på det här med att räkna ut procent. Och nu tänkte jag att vi skulle lära dig lite knep så att det blir lite lättare att förstå det här med procent. Först en liten repetition. Visst känner du igen det här. 0,25, det är decimaltalet man får ur en miniräknare. Kan man multiplicera med 100 så får man 25%. Och det är egentligen samma sak som att flytta decimaltecknet. Två steg åt höger. Ska man göra om från procentform eller procent så har vi 25% och delar man med 100. Då blir det 0,25 decimaltalet. Det där känner nog igen. Många brukar ha lätt för att hänga med på det. Men hur är det man räknar procent? Jo, när man räknar procent har man alltid tre ingående moment. Du har procenttalet, du har delen och så har du det som är det hela, det ursprungliga, det totala. När man räknar procent så använder man två räknesätt. Division eller multiplikation. Och vilket tal ska man stoppa in var? Nu vill jag ge ett hjälp i den här triangeln. Procentbegreppet ska man multiplicera med det hela för att få svaret. Om du känner till delen men ska räkna ut procent, då är det division. Delen delat med det hela. Ska du räkna ut det hela så kan man ta delen delat med procenttalet. Sen måste man då komma ihåg det jag sa alldeles nyss, att du måste ju omvandla från decimalform till procentform, eller tvärtom. Kommer att behöva så flyttas två steg. Som du ser så kan man flytta komma tre steg, promille. Då blir det tusendelar istället. Och sex steg blir ppm. Det engelska ordet parts per million ppm, som blir en miljondel. Och du som har läst franska kanske kommer ihåg att cent, procent, cent betyder 100. Mil på franska betyder 1000. Så då kanske man kan minnas om man har läst ett annat språk. Och sen ibland så har man då ett ändrat värde. Och ett värde som var från början, det ursprungliga värdet. Och då sätter man alltid det ändrade värdet överst i triangeln. Och det värde man hade från början, det är ju det ursprungliga, det hela. Nu ska vi ta tre exempel för att titta på hur det fungerar.